Hej! Idag har jag varit shoppat. Men bästa vän då. Min brorsa fyller år ikväll. Eller han fyller år igår. Vi ska ta oss det. Så jag ska visa versen. Jag gör att vi ska i kväll så jag kommer använda min benästa. Jag ska inte vara på mig sen. Så kan man säga Galantia leggings, Galantia vitt linne och en vit lös ganska lång t-shirt. Jag ska visa t-shirten som jag kommer till. Ett halsband från Geometry på. Det ser ut så här. Det är väldigt långt. Först är en blå, randig trekant. Orange, grusig trekant. Skrabblig. Och sen en till lila skrabblig med guld allting i klubban. Det är långt. Halsband börjar batteria. Som vi ser där uppe i hörnet. Egentligen kostar den 129 kronor. Men nu kostar den bara 15 kronor. Så jag bara, ja, det är jag tycker halsband var jättefint. Så. Men jag har min bästis då. Ida, liksom. Och jag fick julklappar. Så vi gjorde så här att man fick välja. Det hade jag 80 kronor. Eller 70 kronor var det. 80 eller 70 kronor var någonting så här. Jag skulle man få välja någonting för så mycket pengar. Och så byter man sådär bara. Så hon vet vad hon får för att hon väljer själv så mycket. Vad man vill ha. Eller så man får välja själv så man blir nöjd. Men det blir mer för ändå. Men ändå. Ni fattar. Vad jag menar. Hoppas jag. Ja. Men gud. Så. Ja. Och det är jag jättenöjd för. De här julklapparna så jag kommer att säga dem nu. Och sen jag visar julklapparna sist. Så ser jag köpte själv. Till mig själv. Först. Okej, jag köpte det här halsbandet. 15 kronor. Sen köpte jag på indiska. Det kostade 20 kronor. Jag tror det var 20% på hela affären. Eller det kostade 19 kronor. Och så var det 20% på hela affären. Så det kostade 15 kronor. Så jag bara, ja det gör någonting. Och det ser ut jättebra. Så ska jag hänga på väggen. Som ska hänga bakom min säng. Och det ser ut så här. Eller ska hänga i min säng. Jag kan visa. Om ni fortsätter kolla. Här. Så här har jag gjort i ordning så att jag ska hänga. Innan jag sätter på videon då. Jag gjorde den här tiden. Jag ska börja med julklapparna. Den första kostade 10 kronor. Den kostade en dyrare men det var redan. Och det var en body splash. En body splash typ. Både och. Hibiscus flower. Som har ändå. Som ser ut så här. Där har jag gjort på ner så ni kan läsa texten där. Hibiscus flower. Och det ser jättegott, lite blommigt och vaniljigt. Jag ska inte spraya det allt på mig. Jag älskar den räcker inte dock så länge. Men den räcker ändå ganska så här mycket att ta. Så mycket, fast jag har bara tagit typ 2 sprut. Men det är lite bonus att det är så lite, men annars älskar jag. Och sista grejen då, jag köpte 4 grejer tror jag. Där. Ja, 4 grejer. Det var ett läppstift från Luminé Natural Code. Så jag sett. Det var det jag fick av henne. Jag fick body splashen för 10 kronor och den här för 70 kronor så det blev 80 kronor. Och det blev för henne också. Ja, det blev det. Ja. Och det är då färgen... Hur ser det ut? Och det är då färgen... Smile Booster Lipstick 4 och Saint Coral. Så,
försöka fokusera. Det går inte att fokusera. Vi ser bara 4, vänta. Där står färgen i alla fall. Saint Coral. Så det är bra. Det blir vi på mig där. Nu ska jag visa hur det ser ut inuti. Jag ska ta på det. Jag ska på micken. Så ser ut. Det ser ganska så här matt ut, men det blir väldigt fin korallfärg. Det blir väldigt mycket färg. Ja, det blir det. Ja, oj, vad mörkt det blir. Det är bättre. Vi tar så här testet. Jag tycker den här blir så himla stark. Okej, så. Perfekt. Nej, så bra. Titta. Nu ser ni mig jättebra. Och jag ser det jättebra. Så jag ska få den här. Först ska jag sminka dig. Så vi ska först använda Luminous hud bara så här lite så här. Det här är ingen sminkvideo, utan det här är bara hur jag ska sminka mig. Jag använder en sån borste. Och det är bra med det här pudret är att om jag tar ganska mycket så gör det inte så stor skillnad på själva kakan. Så. Och så ska vi ta upp rouge. Från Elizabeth Arden, det ska vi ta bort ganska mycket. Och i färgen Heroes O2. Ska få det också. Den här för gäster och allt ska man ha lite extra fint, även om jag har det här typ varje dag. Jag har alltid det här typ. Okej, ändå jag fixar. Då ska vi använda mascara. Då använder jag Great Lash från New York. Jag hittar ingen annan just där. Det är kaos i min sminklåda. Och den är i färgen Very Black. Nere. Very Black. Jag använder puder spegeln. Varför ni undrar. Jag använder mer puder, men det har jag inte. Så bara lite. Jag kan ha lite puder på mig. Det jag inte gillar med den här ögonen som jag använder nu är att det blir jätte... Alltså jag gillar ju naturliga. Jag gillar mest naturliga mascaror. Jag använder den här och sen en från Nivea. Den är så här jättenaturlig, den från Nivea. Den här är inte alls så här jättenaturlig. Den blir så här... Du ser säkert inte det. Du ser bara... Nu ser ni. Där. Det blir jätte så här dålig färg och det blir ihopklumpat. Och det ser bara fult ut. Jag vill med till de som har den här tycker den är bra, men den passar inte på mig. Jag tycker inte om den. Det är inget illa med mot er som har den. Nu ska vi använda Nivea Extension Null Definition i färgen 01 Black. Jag kan säkert inte fokusera på den här eller. Där fick ni. Så här ser den ut. Älskar den, världens bästa mascara enligt mig. Köp den om ni ska ha mascara. Ska ni ha mascara som är naturlig och fin och ger bra med färg, men inte ger urpigmentering matta. Så köp den här, det är den bästa du kan skaffa. Jag lovar dig, du blir inte ledsen. Om du blir det då tycker jag det är lite konstigt för alla som har provat den. Jag har fått meddelanden, jag har rekommenderat den förut i andra videos. Och det har liksom fått personliga meddelanden på typ hit och så. Och på min mail och så. Och man bara, herregud, jag blev så himla nöjd med mascara. Det gav mig.
Ja. Nu börjar det så här fult, pigmenterat. Så här som jag hatar. Dumma mascara. Försöka få till det. Så ska jag använda Nivea över. Sådär. Mycket bättre. Alltså jag menar inget illa mot de som älskar den här mascaran eller har den här mascaran. Det är bara, på mig är det så himla fult. Och jag hatar det. Så, då ska vi ta på läpparna. Sen är vi klara. Så nu är vi klara och glada för idag. Ska vi köra? Våga. Jag vågar. My God. Ah. Nej. Snälla, säg att det inte var... Tja. Nej gud, först trodde jag det var så här typ... Det var så här... Hur? Ni vet när typ... Kan vi ge bevis på vad... Eller vad jag tycker är fult. Inget annat mot er som har det där heller. Någonting jag måste säga om jag har det. Men det gillar jag verkligen inte det här. Och ni får inte bli arga på mig bara för att jag säger det här. Men det är bara vad jag tycker. Och ni får tycka på mig. Det är Shimmering Lip Balm by H&M. Liksom, ja, det är ju fint så här. Man ser det så här, det är ljus och så här. Men man tar det. Ni ser inte så mycket, men ni ser inte alls det. Jag får fortfarande inte det. Andra. Nej, inte. Det är så fult. Ursäkta mig, förlåt. Oj, jag hade inte fått det. Ursäkta mig som har det. Ni får tycka exakt precis vad ni vill. Men det här är definitivt inte mitt favoritläppband. Hejdå.